när det tredje ljuset är tänt, då är det såklart dags för en Acer-lucka. Lucka 17 öppnar vi idag. Och här bjuder Acer på en Acer-skärm med mini LED, 170 Hz, riktigt fina grejer. Ni får heller inte glömma att spana in våra erbjudande som vi har på hemsidan. Och sen tackar vi såklart Acer för denna fantastiska skärm, och så ses vi i nästa lucka. Ha det bra!